Yes, då går vi vidare och pratar om konsumentköplag. Och vi ska nu titta på lagens tillämpningsområde. Och det här är alltid jätteviktigt att ni tänker på när ni funderar på vilken lag ni ska tillämpa när ni löser ett juridiskt problem. Att läs noga och jämför med det liksom case ni har eller den verkliga händelse som ni vill hitta ett svar på, ett problem i verkligheten kanske. Jämför och se, stämmer den situation du har framför dig överens med lagen? Med lagens tillämpningsområde. Och glöm inte att motivera gärna lite grann varför du tycker att den här lagen stämmer överens med lagens tillämpningsområde. Om det handlar om juridisk argumentation så är det viktigt att du lägger fram ditt case liksom för varför den här lagen är tillämplig. Yes, och då kommer vi titta på att det är en hel del bestämmelser här. Så det kommer bli hyfsat invecklat här faktiskt. Och ganska många begrepp som vi behöver ha koll på. Så att spetsa öronen. Jag ska försöka att inte dra ut på det allt för lång tid i alla fall. Trots att det är rätt mycket som vi behöver ta. Så, lagen gäller. Och det här står i första kapitlets tredje paragraf, första stycke. När en näringsidkare säljer en vara till en konsument. Kan titta lite grann på lagen snart. När en näringsidkare säljer en vara till konsument. Här har jag fetmarkerat och kursiverat tre ord och det är sådana ord som jag ser som centrala begrepp i den här meningen och centrala begrepp i det här rättsområdet faktiskt. Om vi börjar med att titta på det här ordet, vara. Lagga min dator lite grann här, jag hoppas att det funkar. Om vi börjar med att titta på begreppet vara så definieras det i första kapitlets andra paragraf som en lös sak. Vi stannar där lite grann så kan vi säga att en lös sak det är en typisk pryl. Så här mitt headset till exempel, det är en typisk pryl. Det är då en lös sak. Min dator här är också en lös sak. Alla typiska saker, prylar som vi kan tänka oss. Lös sak är en del av ett begrepp som heter lös egendom, som vi pratar om i andra delar av den här kursen. Men lös egendom är lite bredare. Lös egendom innefattar också värdepapper av olika slag, till exempel aktier och sådär. Men det är borträknat från den här lagens tillämplighet. Utan här tittar vi bara på den delen av lös egendom som handlar om lösa saker. Och då tänker vi typiska prylar. Och sen så en grej som är ny då med 2022 års lag jämfört med 1990 års lag, det är att man har lagt till det här. Att den här lösa saken, den kan vara med eller utan digitala delar. Och det här är faktiskt för mig, eftersom det är nytt, jag spelar in den här 2022, så är det så att det finns inte så mycket praxis på den här lagen ännu. Det vill säga att det finns inte så mycket domar som har tolkat de olika begreppen. Vi får förlita oss på de definitioner av begrepp som finns i lagens förarbete, så jag kommer utgå lite grann från det. Men det kommer finnas frågetecken faktiskt som jag inte riktigt kan reda ut här och nu, utan som vi kommer få vänta med tills det finns praxis som vi kan jämföra med och se. Helt enkelt hur begrepp ska användas och tolkas. Inte jätteproblematiskt när det gäller just det här begreppet digitala delar i det här sammanhanget vad gäller tillämpningsområdet faktiskt. Det blir lite mer komplicerat längre fram. Om vi då tar, vad är då en vara med digitala delar? För jag tror att vi kan förstå det här med att en vara kan vara en lös sak, en typisk pryl. Okej, absolut, det köper vi. När blir det då en vara med digitala delar? Ja, det är ju då när det är en lös sak, återigen en pryl, som är interagerad. Alltså den är sammankopplad med digitalt innehåll eller en digital tjänst. Två nya då centrala begrepp här som kommer från 2022 års lag som inte fanns i 1990 års lag. Här framgår också första kapitlets andra paragraf. Att något är integrerat och sammankopplat i det här sammanhanget betyder att det här digitala innehållet eller den här digitala tjänsten behövs för att varan, alltså den lösa saken, ska fungera på det sätt som den är tänkt. Vi ska ta lite exempel här. Och det här kommer då ifrån
Här ser ni att jag har hänvisat till PROP. Det står för proposition, alltså regeringens proposition 2021-22:85. Och då kan jag flika in här och säga, det här är en del i lagens förarbete. Och förarbete använder vi ibland för att tolka hur en lag ska tillämpas. Och i det här fallet så har jag använt förarbetet för att tolka de här begreppen då. Vad innebär de här begreppen? Om vi börjar med digitalt innehåll så är det till exempel datorprogram, appar, digitala spel, e-böcker och video- och ljudfiler. Jag tror att vi kan få en viss känsla för vad det här kan vara. Om vi tar min dator här som jag spelar in på nu så är ju det en lös sak, en typisk pryl. Det är då en lös sak med digitala delar för att den innehåller digitalt innehåll. Den innehåller datorprogram. Som behövs för att den här datorn ska fungera. Om jag då köper den här datorn. Man skulle visserligen kunna tänka sig att jag köper den här datorn helt utan digitala delar. Det vill säga att jag köper den här utan ett datorprogram till exempel. Då kan jag kanske inte ställa så mycket krav på att datorprogrammet ska fungera bra i relation till datorns hårdvara i övrigt. Men om jag köper det här liksom som en dator här med ett operativsystem och så. Då är tanken att det där är så tajt sammanflätats, integrerat så att det behövs för att datorn ska fungera. Är det då något fel? Och det, för det är det vi kommer lära oss i den här lektionsserien, att vi har massa rättigheter då om det blir något fel eller så på det vi har köpt. Om det då är något fel på datorprogrammet, då skulle man kunna säga att det är fel på varan. Trots att det liksom inte då är något fysiskt fel att skärmen har trillat av datorn eller vad det kan vara, utan att det är i de här digitala i det digitala innehållet som felet sitter. Om jag köper en mobiltelefon med liksom appar som behövs för mobilens funktion och apparna slutar fungera, då blir det fel på själva mobiltelefonen. Ja, om vi tittar på det här med digitala tjänster så ska vi försöka skilja de här två ifrån varandra. Så kan man säga att en digital tjänst till skillnad från ett digitalt innehåll, det är själva tjänsten som levereras via det digitala kan man säga. Om du till exempel köper prenumererar på en streamingtjänst, Netflix till exempel, då är det en digital tjänst. Online-spel, om vi jämför här, digitala spel skulle kunna vara ett datorspel, medan en digital tjänst skulle kunna vara ett online-spel. Att du köper en tjänst att prenumerera på att få spela ett spel till exempel. Sociala medier kan i vissa fall, och här börjar jag komma in på saker som jag då inte riktigt vet hur det här ska tillämpas i praktiken. Och det får då återstå att se tills det här har prövats. Men det är någonting som nämns i propositionen som någonting som räknas som en digital tjänst. Så skulle det vara så att du köper en lös sak och det här sociala medier är en central viktig del av den här lösa sakens funktion. Ja, då skulle man kunna säga att det är fel på den lösa saken. Alltså prylen. Om det är fel på det sociala mediet. Ja, som sagt var, återigen. Jag vet inte riktigt hur det här ska tillämpas, så det blir spännande att se hur det här utvecklas. Molnbaserade tjänster skulle kanske till exempel kunna handla om molnlagring. Där skulle man också kunna tänka sig att det kan vara fel på de molnlagringstjänsten om jag blir av med viktig information som jag har lagrat där till exempel. Och då har jag rättigheter utifrån det här. Det vi kommer titta på, för det vi pratar om nu, det är en vara. Ja, vi får titta, om vi tittar på hur jag byggt upp det här presentationsmaterialet så utgår det fortfarande från det här begreppet vara. För vi kommer att prata om digitalt innehåll och digitala tjänster som helt fristående grejer också. Alltså att du kan köpa bara en streamingtjänst. Det var kanske mest lämpligt att tänka när man prenumererar på Netflix eller vad man nu säger att man gör till exempel. Men det vi pratar om här, det är när de här grejerna är integrerade i den lösa saken. Alltså som en central del för den lösa sakens funktion. Då är de en del av den här varan. Och sen kommer jag då komma till att ibland så kan de här vara helt fristående från en vara. Alltså inte kopplade till en lös sak alls. Men det vi tittar på nu är när de är kopplade till en lös sak. Och då är det så att
Köp av varor med digitala delar är det som omfattas av den här lagen, om inget annat har avtalats. Det här kan man säga att när det står så i lagen, om inget annat har avtalats, då betyder det att lagen är dispositiv i den delen. Och tvingande pratade om innan, då måste lagen gälla. Dispositiv, då kan man bestämma andra saker. Här finns alltså en möjlighet att bestämma delvis annorlunda. Jag är lite oklart faktiskt på i praktiken vad det kommer innebära. Men det får vi också återstå och se, om det nu är kopplat just till det här begreppet digitala delar. Så när en näringsidkare säljer en vara till en konsument. Jag var tvungen att passa lite där, det blev ett litet hack där. För att gå och titta på lagen vad det står om just det här med den dispositiva delen här. Vi tar upp det om jag kan här. Där. Alltså vi är och tittar här nu på första kapitlets tredje paragraf. Det var väldigt bra min datorlagga. Kanske något fel på det digitala innehållet. Då ska vi se. Denna lag gäller köp av en vara som en näringsidkare säljer till en konsument. Det är ju det vi har grottat ner oss i här nu. Och sen så har vi definierat av de här begreppen. Vi köper av en vara med digitala delar. Ingår det digitala innehållet eller den digitala tjänsten i köpet av varan om något annat inte har avtalats? Det är där den där dispositiva delen är. Tvingande, då kan vi inte ta bort det. Här kan vi avtala. Så att här skulle man faktiskt kunna tänka sig att konsument och näringsidkare kommer överens om att när du köper den här lösa saken här då, och inte det digitala innehållet till exempel, eller den digitala tjänsten. Så i den del så är den då inte tvingande till konsumentens fördel. Det var väldigt... Där ska jag. Så, då kan jag gå vidare. Då har vi definierat begreppet vara, alltså en lös sak. Ibland så kan den vara kombinerad med digitala delar. Vem är då konsument? Vem är det som är kön? Jo, en konsument, det är en fysisk person, du och jag, vanliga människor. Och när vi handlar, när vi ingår ett avtal i vårt eget namn, inte i ett företagsnamn. För det är klart att om du kan ju vara både konsument och du kan vara näringsidkare. Du kan ju ha ett företag. Men när du agerar då som dig själv, då är du konsument. Och det här framgår av första kapitlets andra paragraf. Vi kan titta på den också. Och till begreppet näringsidkare så kan man då säga att det är då en fysisk eller juridisk person. En konsument kan bara vara en fysisk person, någon som du och jag, människor liksom. En juridisk person kan vara ett företag till exempel, eller en förening. Så en näringsidkare är en fysisk eller juridisk person som handlar för ändamål som har samband med den egna näringsverksamheten. Alltså när ett företag till exempel ingår ett avtal inom ramen för sin verksamhet kan man säga. Då agerar de som näringsidkare. Så det här är ju den typiska situationen när du och jag handlar varor av ett företag. I vissa fall så gäller också byte av vara. Alltså att man inte köper en vara utan att man lämnar in en vara och får en annan vara. Då kan det också gälla i vissa fall. Vi tittar lite här på 1.2 för att där har vi en hel del av de här begreppsdefinitionerna. Och det tänker jag kan vara bra för er att veta, för lagtext får ni ju ofta med innan ni examineras i alla fall inom juridiken. Och då kan man tänka sig att man kan göra någon liten notis någonstans som är i alla fall i huvudet att i andra paragrafen finns de här definitionerna av de här centrala begreppen. Digital tjänst och digitalt innehåll. Men som sagt var, om man läser här så blir man inte 100% klok faktiskt, utan man kan behöva läsa i propositionen som jag har gjort nu då för att få reda på vad betyder det här mer. Vad kan man ta som exempel på vad digitalt innehåll är? Bra. Vi går vidare. Tillämpningsområde. Ja, då kan man säga det förra var kopplat till en vara, en lös sak. Och då gäller det här när en konsument köper en lös sak, en vara med eller utan digitala delar av en näringsidkare.
Då kan det vara så som jag har hintat om innan, att man inte köper en lös sak, en pryl, utan man köper bara digitalt innehåll eller en digital tjänst. Och då gäller den också när en konsument betalar en näringsidkare för digitalt innehåll eller digital tjänst. Och vad de här begreppen står för, det kan vi backa bandet ett steg och titta på då, är att det digitala innehållet var ju till exempel datorprogram av olika slag. Om jag då bara köper ett datorprogram som är fristående från en lös sak, då gäller den också. Fast då gäller det ju inte för den lösa saken, för den har jag ju inte köpt i samband med att jag köpte datorprogrammet i så fall. Eller om jag bara betalar för en digital tjänst, en streamingtjänst till exempel, som är frikopplad från ett köp av en lös sak. Då gäller också lagen. Men återigen då gäller den för det avtal som jag har ingått om streamingtjänsten. Det här framgår av första kapitlets sjunde paragraf, konsumentköplag. Och det där sa jag precis, så det kan ni bara titta på. Vidare så gäller, som det stod i förra sliden här, så gäller det här ju när ett avtal ingås då mellan en näringsidkare och konsument. Det kan faktiskt vara så att den här lagen också gäller när det inte är en näringsidkare som är säljaren, men där köpet förmedlas, försäljningen förmedlas av en näringsidkare. Så att om jag tar hjälp av ett företag för att sälja någonting som är mitt, och det gör att den här näringsidkaren blir liksom på något sätt. Det här finns det gammal praxis som jag hoppas kommer fortsätta fungera även med den nya lagen faktiskt. Vad betyder det här liksom? Är det inte samma sak som att du säljer en cykel på Blocket? Då blir det liksom inte Blocket som är säljaren och därför, eller näringsidkare. Den näringsidkaren är inte så inblandad så att den här lagen kommer gälla. Utan om du som privatperson säljer en cykel till en annan privatperson på Blocket, då gäller inte konsumentköplag, då gäller köplag istället. Men om du låter, ja, ett exempel som har varit uppe i några rättsfall som jag har läst, om man låter en bilhandlare sälja sin bil och det framgår för konsumenten som köper bilen, så verkar det som att det här är ju en näringsidkare som säljer den här bilen. Bilen står på bilfirman och det är bilfirmans personal som visar den och sådär. Ja, då kan, även om det då på pappret kanske är så att det är en vanlig privatperson som säljer bilen, så kan det ändå bli så att den här lagen gäller. För att näringsidkaren liksom har tagit en så stor roll i förmedlandet av försäljningen. När gäller då den här lagen inte? Alltså när är vi utanför tillämpningsområdet? Dels så är allt, ja det kan vi ta snart, men en sak det är när vi faktiskt köper någonting som omfattas av den här lagens tillämpningsområde. Vi köper en lös sak, vi köper en pryl, men det vi egentligen köper, det är en tjänst. Och sen så råkar prylen liksom hänga med i tjänsten. Och tjänsten som vi köper, det är det stora, det är det viktiga i avtalet. Då kan man säga att då kommer inte den här lagen gälla, utan då har vi en lag som heter konsumenttjänstlag istället. Att du köper en tjänst. Typiskt exempel om du anlitar en snickare och snickaren har med sig spik. Då köper du spiken och snickaren tar ju betalt för spiken. Men om det är fel på spiken så ska du inte vända dig till den här lagen för vägledning, utan du ska vända dig till konsumentköplag för vägledning. För spiken är liksom inte det stora i det du har köpt, utan det du har köpt det där är en tjänst. Alltså gäller konsumenttjänstlag istället. Men är det så att det stora man köper, det är någonting som omfattas av den här lagen, så råkar det vara en liten tjänst som följer med på köpet, då gäller den här lagen ändå. Så där får man titta lite grann på vilket är den huvudsakliga delen av det man köper. Och sen så klart då gäller ju inte den här lagen om säljare och köpare, båda två är privatpersoner eller konsumenter då, fast vi blir ju knappt konsumenter eftersom vi i relation till varandra kallas vi inte konsumenter. Utan att vi är bara vanliga fysiska personer, du och jag. När vi köper saker av varandra, då gäller inte den här lagen. Och den gäller inte heller när två näringsidkare ingår avtal med varandra. Utan det förutsätter ju då att det är det här förhållandet näringsidkare-konsument. Under förutsättning att vi inte har det här undantaget här då,
att det förvisso är en konsument som säljer, men det förmedlas i så stor utsträckning av en näringsidkare så att det bedöms som att den här lagen ändå ska gälla. Ja, om vi sammanfattar det här väldigt kort så kan man säga så här. Lagen gäller då när en näringsidkare säljer eller i vissa fall byter en vara med eller utan digitala delar till en konsument. Det gäller dock inte om det vi egentligen köper är en tjänst och den här varan bara hänger med på köpet kan man säga. Och sen gäller den då när vi betalar. Man använder det här ordet, jag vet inte varför man inte säger köper, det kanske inte heter så, men nu säger jag så i alla fall. När en konsument köper ett digitalt innehåll eller en digital tjänst, det är väl för att man inte köper det utan att man kanske oftast bara prenumererar på det. Så kan det vara. När vi som konsumenter betalar en näringsidkare för digitalt innehåll eller en digital tjänst och det är då inte kopplat till en lös sak, för då var vi ju här borta, då var det ju en vara. Här är det när vi bara köper det digitala innehållet eller den digitala tjänsten. Och sen så då, som sagt var, även i vissa fall då det faktiskt inte är en konsument som är förlåt, en näringsidkare som är säljaren, utan det är konsumenten, men det ändå är så att det förmedlas av en näringsidkare, det ändå gäller. Yes, det var mycket om tillämpningsområde. Hoppas ni hängde med.